Christian Alfredsson och Jonathan Lindholm och berätta mer för oss om. Så varmt välkomna upp på scen. Tackar. Tackar, tackar. Hej. Jonathan Lindholm heter jag och det här är min kollega Christian. Jag jobbar som projektledare för det här projektet och det pågår fortfarande. Vi har kommit en bit på väg. Och som sagt var så vi har ju känt att vi är liksom på rätt väg med att jobba på det sättet som vi gör. Med typ egen utveckling där vi fokuserar på verksamhetsbehovet och så försöker vi bygga funktionerna på så sätt att vi alltså med en agil metod där vi testar alla funktioner och verktyg hela tiden. Och vi fick lite kvitto på att vi var på rätt väg, för vi fick ju priset i Diamond Award här nu 2016. Vi blev väldigt förvånade kan jag säga att vi fick det. Det var rätt många stora drakar där som andra nominerade och vi tänkte liksom att ja, vad kul att de nominerade Alingsås till detta, så vi får åka dit då. Men vi tog hem det och det var fantastiskt roligt att säga. Och då blir ju den här presentationen, vi försöker spida på lite för vi är lite sena förstod jag. Så vi försöker korta ner det lite grann så att det kan bli lite flängigt, men vi gör ett försök att hålla ihop det ändå. Med den här bilden vill jag berätta, det här är från kommunfullmäktiges e-strategi som är tagen i kommunfullmäktige. Så att jag vill lite grann peka på att vi har ett stort stöd uppifrån hur vi ska jobba med öppen källkod och med nyttan och så med gemenskap och andra får ta del av det som vi skapar. Det är liksom bilden på den. Jag går vidare. Och här är jag. Är jag inte på bild, men mitt namn står där, säger jag. Vi slår förbi den. Så som vi jobbat med Arena så har vi jobbat i en projektmodell. Som är Alingsås egna projektmodell. Den tror jag inte skiljer sig jättemycket från andra. Men vi har i alla fall ett eget koncept att driva projekt på. Och projektorganisationen har varit klassiskt att vi har en styrgrupp som har gjort ett projektdirektiv som vi får, som jag som projektledare får förhålla mig till. Och vi har en projektgrupp som består till stor del av verksamheten. Och därtill så har vi kopplat också referensgrupper som går ännu längre ut i verksamheten. Så att det har varit väldigt stort fokus på vad verksamheten vill ha ut av det jobbet som vi nu tillsammans har skapat då. Vi har jobbat agilt så att bilden visar lite grann hur flödet ser ut när verksamheten har idéer på hur de vill att funktionen ska vara på arenan och hur flödet ska vara. Så lägger vi upp det i en backlog och så tillsammans med utvecklarnas timmar, vi köper alltså timmar utav konsulter som programmerar åt oss. Så säger vi till dem att vi vill att det ska fungera. Den här funktionen ska fungera så här för den här typen av användare. Och så kommer det sedan en leverans. Och så får vi testa den. Får verksamheten som är med i projektgruppen att ja, men det var så här vi tänkte när vi skrev det. Fine, då godkänner vi leveransen och så har vi den funktionen klar. Så går vi vidare på nästa. Ungefär så funkar det. Det tar lite tid men det blir väldigt bra när vi har det på plats för att det är accepterat av verksamheten redan. Så att, det faller bättre in i verksamheten tror vi. Arenans syfte och mål. Vi tänker oss med hjälp av Skolfederationen så har vi ju löst det här med en väg in. Där har vi ju liksom, det var egentligen så som vi tänkte att hur ska vi bygga en arena med Skolfederation som största navet om man säger så. Och då blev helhetskonceptet den här öppna plattformen som vi gjorde. För att täcka in alltihopa. Så det är en väg in. Det är inte bara federerade länkar utan det kan vara precis var som helst som verksamheten behöver länka till. Och eftersom arenan är rollbaserad så är det ju inte, då får ju bara den eleven som har tillgång till de här verktygen och de länkarna presenterat det för sig. Så de får inget annat som de inte har tillgång till. Som jag sa tidigare, verksamhetens behov har varit jättestort fokus i jobbet som vi har gjort. Vi har haft fantastiska personer som har jobbat i projektet från verksamheten som
har varit väldigt på vad de vill ha och så här. Jättekul att jobba med, får vi säga. Säkerheten, enkel och säker. Kommer vidare till nästa. Jag tänker med gemensamt perspektiv så försökte vi ju skapa en arena som inte bara är för grundskola eller bara gymnasium. Utan vi försöker hitta ett gemensamt perspektiv. Vad är de gemensamma nämnarna som vi behöver i hela, alltså för hela elevdelen, om jag uttrycker mig så. Då är det ju alltså från förskola hela vägen upp till vux. Så ser lösningen ut exakt likadan ut för hela det spannet. Och funktionen är ju då att den ändrar sig hela tiden beroende på vem du är. Och alla federerade länkar ändrar ju sig också då beroende på var någonstans du går. Och det sköts med automatik. Eftersom vi hämtar alla uppgifterna från, som vi pratade om här innan. Vi har ju en metakatalog. För vi använder ju inte bara användaruppgifterna till arenan utan, och skolfederation. Utan vi återanvänder ju det här datat på väldigt många andra ställen. Så för vår del, om man vill återanvända den strukturen, så förespråkar vi nog att man har det i en katalog på något sätt. Verksamhetsnära utveckling, det pratar jag om. Användarperspektiv, det förstod ni. Vi har haft målet att det ska vara lätt att göra rätt, svårt att göra fel. Och inte skylla på digital kompetens i alla lägen. Att, alltså om ett system är krångligt så är det nog krångligt. Det beror nog inte på att det är digital kompetens eller inte. Utan digital kompetens betyder inte att man ska lösa problem med ett system. Utan det ska vara svårt att göra fel, tycker vi, när vi har utvecklat det. Så det har vi haft med oss hela tiden. En snabb bild på som visar hur vi tänker kring uppdelningen. Vad är arenan? Arenan är ju den ni ser till vänster här nu då. Och till höger har vi våran kommunportal. Vilket skulle man kunna säga att arenan är som en kommunportal är för de som är anställda i kommunen. Så arenan är ju alltså till för elever att konsumera. Men för pedagogens arena är alltså en arena för att publicera till elever. De hämtar fortfarande sin information som rör deras saker i våran kommunportal, som också är målgruppsanpassad. Så där får man också information som tillhör bara mig. Här har vi lite grann styrkan med arenan då, som vi ser det. Vi har byggt den ganska enkelt. Att vi har knyter in alla grejer som vi vill ha in här. Det som ska federeras och det som inte ska federeras. Och det ger ju oss möjligheten när vi har byggt den i en öppen plattform som vi själva, eller som ingen äger, eller som vi själva väljer att göra som vi vill med. Det är ju att vi kan se lite nytt på när vi beställer funktioner från andra leverantörer. För vi kommer ju alltid att se att vi kommer behöva köpa funktioner från leverantören. Olika typer av systemstöd. Men med hjälp av arenan som vi kommer att följa med oss alltid. Vi kan förändra den som vi vill. Och vi behöver inte tänka på upphandling eller någonting kring den här saken. Så kan vi till exempel bara köpa det bästa frånvarostödet som finns, systemstödet. Och lägga in den som en länk. Och vi kan köpa ett schemasystem där vi ställer krav på schemasystemet. Att det ska prata med frånvarostödet och så vidare. Så att vi tänker oss att vi kan få en större möjlighet att välja bra funktioner. Och inte köpa paket utav varje leverantör. Och där leverantören säger det att ja, men vi kan arbeta med den leverantören där borta har vi ett samarbete med. Men inte med den, så välj inte den för då kan inte integrera med oss och så vidare. Här är det vi som äger integrationen med hjälp av att vi har det i vår arena. Så ser den ut. Lite grann bara kort presentera vad det är för någonting. Så superenkelt. Vi har ett nyhetsflöde på vänster sida. Det är fritt för pedagogen att skriva där i. Vi har våra block uppe på höger sida. Våra inkastare kallar vi dem på höger sida. Det är de som är länkarna. Där ibland finns de federerade länkarna också som vi har med skolfederationen. Sen har vi våra block nere på höger sida. De är mer som vi kallade för det som vi hade för i skolan på svarta tavlan, en sån här låt stå information.
Så här, tanken är att det där nere är lite mer statisk information. Sen finns det lite andra features som är inbyggt också för att underlätta för pedagogen. Vi har alltid tänkt att vi ska liksom göra det så enkelt som möjligt för pedagogen för att slippa administration och slippa hantera lösenord och eleverna ska få se det de behöver se med automatik. Ingen ska behöva peta i det. För det sköts genom våra elevregister egentligen. Jag speedar på. Går det bra eller? Ja. Framtiden som vi ser det nu, håller vi på med vårdnadshavare. Vi ska även knyta in alla vårdnadshavare i detta systemet. Där de loggar in med någon typ av säker inloggning, bank-ID eller liknande. Vi har jackat upp lite infrastruktur för att vi ska kunna lösa det hos oss. Men först då har vi ju liksom ett heltäckande system där vårdnadshavaren får också en väg in i för alla sina barn som de har, oavsett om de går på förskolan, grundskolan, gymnasiet eller kanske själv läser på vux. Så får du en väg in och den ändrar sig utifrån vilka barn du har och vilka behörigheter de har. Så att du ärver alltså barnens roller, om man säger så, eller grupptillhörigheter får även föräldern ta del av. Så det jobbar vi med nu. Och här är lite skisser på hur vi vill att det ska se ut då för föräldradelen och när vi har flera roller i en mobil typ. Och självklart är ju sidan, hela arenan är ju responsiv så att den anpassar sig beroende på vilken enhet du använder. Det var snabbt det jag, du drog det väldigt snabbt här och nu är det min kollega Christian som jag måste säga, utan honom hade vi inte stått här idag kan jag säga. Det är mycket tack vare honom att vi lyckats med detta. Och utan dig hade jag inte vetat vad vi skulle göra. Nej, det som Jonathan nämner, samarbete över verksamhetsgränser, ledning som tror på det. Att vi jobbar gott. Ni har, sist i presentationen finns mejladressen till projektgruppen. Hitta den som har motsvarande era roller. De svarar gärna på frågor. Så här såg det ut. När man kommer till vuxenutbildningen så fick man ställa sig i en kö för att få inlämningsuppgift. De signar lite papper och så vidare. Från och med januari nu så fick man det här sms:et. Välkommen till campus. Här är din inloggningsnamn, här är ditt lösenord. Det funkar till nätet. Där arenan, logga in där och du får all information. Lugnaste skolstarten vi har haft. Oj, oj, oj. Inga kö till receptionen. De som stod där hade bekymmer. Tänk i det flödet. Administratörerna, hur goda och glada de skulle bli. Det som är kompensationen är att de måste vara jättenoga i sina system så eleverna ligger i rätt grupper på rätt ställen. Då funkar allt för automatiserat. Jag kommer köra tre delar. Vi går igenom den görsvåra tekniken i början. Det gör vi fort. Ni ska lämna över till en IT-avdelning så kontaktar de Göran som är min chef där och frågar de hur gör man. Så här kan man göra. Nej, men det är bara att kontakta oss så kan vi också dela med oss av erfarenheter. Men det finns några grundläggande saker som ni behöver kunna för att köta på en IT-avdelning. Man behöver leverantörer, här var våra. Här är de programvarorna vi har byggt av. Vi har två olika plattformar för lite data. Det här kan vara bra om ni tar med er hem till IT-avdelningarna. Det här är det viktigaste. Det är noga med de här grejerna. Det är John Wallmyr, det är en kille hos oss som har satt ihop de här grejerna. Gör man lite fel, då blir det fel när man automatiserat allt. Är man noga i de här grundläggande systemen så blir det rätt. Då får man med sig rätt överallt och så slipper man göra om det. Här är jag. Som ni ser här så pratades det om gemensam katalog. Allting ligger i en katalog i mitten. Man tillhör ett gäng grupper. Gruppen är automatskapade. Nu får ni två skisser som ni delar ut till IT-avdelningen. Den första är den här. Det är sketfräckt. Allting kommer från de här födande systemen. Så det man matar in i Procapita har vi hos oss. Med grupper, klasser och så vidare. Det är det som är grunden till hela systemet överallt. Jag kommer visa det sen. Det är helt grymt. Vi har även det på kommunportalen från personalsystemet. Sen så ser ni här. Det är lite teknik bort i bakom S-unga. Man behöver koppla ihop grejerna och ni behöver en bra partner, konsult eller en tekniker eller något sånt där som får ihop de här grejerna.
Det är ju biljettsystem som skickas. Som ni ser längst upp där, jag skickar iväg mitt namn och mitt lösenord. Jag får med mig lite biljetter och jag får fortsätta ut i vida världen. Enligt de avtal och överenskommelser vi har. Så vi går väl in på det mest spännande då. Vi kör live. Och då börjar vi inte där, vi börjar där. Och så ska muspekaren upp och där är han. Då har jag den stora äran. Jag lånar min dotters konto. Hon går i nian och har fått okej. Det ligger bra bilder i presentationen så ni behöver inte fota om det är några prov eller någonting hon har här. Då kanske hon inte blir glad på mig. Ni ser tjoff rätt in i arenan. Så ser det ut för elever. Hon har fått lite information och nu har jag hjälpt hennes lärare att lägga in lite information hur det skulle kunna vara. Men kolla här nu, det här är meningen med federation. Snygga, fräcka ikoner. Bara smäller till så kommer man in. Ni ser skolan Emma. Vi har Unikum, vad det är, skola 24. De sitter på läktaren om ni vill fråga dem. Jag har sett dem. Där och där. Men ni ser, man åker in och man blir rätt i de här prylarna. Sen har vi något fräckt. En del kör ju Google och kanske Office 365. Kommer ni ihåg de här grupperna alltså, som var lite noga i början? Spana in här. Här följer grupperna med hela vägen ut till alla tjänster. För vi har gjort rätt från början och vi har kopplat rätt. Hur gott är det inte som pedagog att slippa jobba med administration? Alla grupper är färdiga från ProCapita. Det är de vi känner igen. Vill man fråga någon om varför de heter så här så är Susanne Bergqvist ett namn att lägga på minnet. Finns längst bak. Det är gruppnamn som håller över tid nämligen. Google gillar inte att man återanvänder gruppnamn. Så det kan vara bra att hitta den standarden. Vi duttar över till arenan. Ni ser här. Här har vi samma, mina grupper som hon tillhör. Mitt konto. Och vi styr vilka pryttlar vi lägger in här. Visst är det enkelt? Superenkelt. Lite samma Botkyrka hade vi. Ni har lagt in det i V-klass. Vi valde arkitekturmässigt att lägga det en nivå över. För att jag har jobbat 20 år och jag vet att skolan inte alltid kör en plattform i 20 år. Man brukar byta lite fram och tillbaka på de här grejerna. Men vi anpassade för allt. Jag visste inte att vi hade Chromebook som många har sagt, men det har vi massor nu och det funkar ju såklart. Allt funkar. Samma namn och lösenord på trådlösa nätet. Vi loggar in i Alingsås kommun. Då ska vi se här, om vi går över till de besvärliga delarna då. Då loggar jag in som administratör i arena. Och ni ser, jag tillhör Nolaga skolan också för att det ska bli tydligt. Och då ser ni, vi har alla de här. Och då tänker man, jag vill byta till min Google-sajt här, vill jag byta länk. Så ni ser hur jobbigt det är att byta länkar. Man duttar in det. Det svåraste med det här är att få rätt federerad länk av John. Men vi har ett bibliotek där man kan titta vilka länkar man ska använda. Vi har också en kille som heter Robert som jobbar på enheten för digital utveckling som gör de här snygga ikonerna. Vi tror att det ska vara lite snyggt så håller det över tiden. Lite enkelt och snyggt. Så det är ju, ni ser det går lite i tema. Så vi är jätteglada att leverantörerna låter oss låna deras logotyper. Det har vi frågat extra om. Om jag går in här och skapar innehåll så ska ni få se något eländigt då. Här, oj oj oj. Vad är ju rubrik och ingress? Men jag ska visa er grupperna. Man ser ju bara det man ska ha för allting är kopplat till gruppen. Eleven har grupper och vi kopplar allting till gruppen. Eleven får alltså bara de inkastarna de ska ha. De får bara de nyheterna de ska ha. De får bara de blocken. Och skapar man nya grupper i ProCapita så kan man koppla om det lite. Här har hela kommunen, så här ser trädet ut i arenan. Och då tänker ni, vad jobbigt för en pedagog att gå in och välja här vilka grupper. Men då har vi löst det. Det här kan du också berätta att just funktionen visas om här nu då? Ja, precis. Nu kör vi över till alla skolor. Och jag är administratör. Lärarna har motsvarande. Så jag letar reda på Siv som är grym lärare i Alingsås och dessutom lärare för Emma som var dottern.
Lärarna kan göra så här fast med sina elever. Titta här, man kan se arenan som. Då blir jag Siv Hildur på arenan. Spana in här. Så här ser det ut för Siv Hildur när hon surfar på arenan. Alltså ganska likt som Emma. Och det är ju också ett fantastiskt verktyg för pedagogen. Skolans idé, fantastisk idé, att vi vill kunna snabbt se vad eleven ser. Som pedagog vill man liksom, om eleven säger att nej, men den informationen har jag inte fått. Och två klick bort så ser hon exakt vad det är eleven har sett. Vad den har tillgång till, om det är något fel i någon grupp eller liknande. Och då får man oftast vända sig till pro capita-administratören som har lagt dem i fel klass eller liknande. Ja. Och så fort de har gjort det så blir det rätt i arenan. Absolut. Det ska ni ju tänka på. Allting i de här verktygen, det hämtas från de födande systemen med automatik. Så det är skoladministratören, det är den som sköter strukturen. Och det är där felet finns, om det är ett fel. Oftast, ja. Ja, då flyttar de eleven. Eller ändrar grupper och sådär. Men kolla här vad fräckt nu. Skapa innehåll. Nu blir det lite enklare, va? Nyheter. Siv har det här. Tydligt, enkelt. Skriv vad man ska ha. Bläddra efter bilder. Bara chop chop. Där känner ni igen. Och sen kommer man till det här. Ser ni, vi har skalat bort. Väljer man de grupperna man vill publicera informationen till. Och vill man ha hela klassen tar man NOH01A. Och vill man ha ämnesspecifika grupper så väljer man det. Och ni kommer ihåg, de var samma i Google också. De är faktiskt samma i alla våra tjänster, så vi använder samma struktur för allt. För ni går hem och ni ser till att IT får jobba lite med strukturen. Och göra det noggrant och rätt. Och ni själva får fundera på gruppnamn och lite sådana här bitar. Byter jag tillbaka till mig själv. Det känns där ganska okej. Okay. Då ska vi se om den kommer upp där på bilden. Så. Det var grupperna... Oj, den var fräck också. Det var demon. Och här som ni ser så har jag sparat bilder till er i presentationen så ni kan se respektive del. Med grupperna här ser ni hur man kan se arenan som. Om man hoppar över till tjänster. Ni har med det här hur inmatningen kan se ut. Och då tänker ni, hur tänkte ni där? Ja, ni såg i början. Det finns färdigt ramverk. Det finns experter. Det är Twitters ramverk Bootstrap. Så här gör man där. Vi bara, det tar vi. Enkelt och bra, välbeprövat. En knapp är grön och den gör det den ska. Enkelt att hantera. Jonathan och Christian. Här är personerna ni ska mejla och fråga. Vi har... Susanne från upp till nian, Malin på gymnasiet, vi har Elin skoldatateket, John om det är noga och IT-avdelningen behöver någon, Robert Persson som gör den grymma grafiken och så har vi Elin som jag för övrigt bor ihop med och är helt underbar på alla sätt och vis men också jobbar på campus Alingsås med högskola och vuxenutbildning. Ja, och jag skulle vilja tillägga här att varför det har blivit så bra som det har blivit är att vi har lyckats liksom sitta i en projektgrupp som tänker gemensamma perspektiv, alltså ett kommunperspektiv. Ja. Man lyfter nivån lite grann. Vad är våra gemensamma nämnare för de här sakerna? Och det kan vara nog så svårt har vi förstått när vi är ute och pratar om det här. Men det tror jag är nyckeln för att lyckas med det. Vi pratar om det till vi förstår varandra. Precis. Och vi gör skisser. Ja. Jag fattar inte alltid och det är inte de heller. Dela digitalt finns grejerna, där har Göran lagt upp det. Där hittar man det, det finns på GitHub och på alla möjliga ställen. Ja, och det är ju själva poängen med hela projektet, att det här som finns här, det är varsågoda ute i kommunerna. Det är bara att tanka ner och har ni en metakatalog och gjort det jobbet redan så är det här ingen biff att få den här plattformen att fungera. Och är ni fler som hakar på och till slut så blir vi 8 kommuner som kör samma. Då kan vi börja diskutera, okej, vill vi vidareutveckla i funktioner vi saknar? En funktion som kanske kostar säg 80 000 att göra, ja, då kostar det oss 10 000 per kommun att lösa det. Och vi har den för alltid. Kostar inga licenskostnader, ingenting. Så att, det är ett bra sätt att använda skattepengar på, tror vi. Ja. Vi sänker tröskeln för inloggning. Vi gör det lätt från förskola upp till... högskoleutbildning. Eller vi bryr oss inte om var de går. De är elever och det ska vara lätt. Och det här är det som står här. Och det är lite grann i korthet vad vi tror
man får utav detta. Ja. Och så får ni också. Ni får. Varsågod. Kör. Ja, det var vad vi hade. Absolut. Tackar.